Hei, hei, Vivianne. I dag skal jeg vise deg litt hvilket material du kan skjære ut i med din skjæremaskin. Det her gjelder uansett hvilken av silhuettskjæremaskinen du har, om den ny eller gammel, eller om den heter Cuio, eller Cameo, eller Portrait, eller hva den heter. Og det her er utskurne ur cardstock. Så sånn her litt tunnere papp, eller tjukkere papper. Det her er tunn veltpapp. Sen har vi några. Det här är också cardstock och tunn kartong. Sen har jag overheadplast. Jag satte ett par blommor på den där bara för att den skulle synas lite bättre. Overheadplast eller lamineringsplast kan också gå bra. Sen finns det, kan du skära ut i tyg. Tyget måste starkas först med antingen sån här stryka på material eller med flytande starkelse. För annars blir det för mjukt och dras bara mer runt. Sen har vi etsningsmaterial, eller etsningsvinyl, här borta. Den här vinylen är ungefär som vanlig klistervinyl. Och av den gör man mallar till etsningen. Sen det här rosa är skumplast. Och sen här nere har vi, se, den går lite hackigt med den här kameran. Det här är sammetsaktigt material med klister på baksidan. Av det skär man ut rhinestones-mallar. Det här är alltså strassstenar eller rhinestones. Sen finns det vinyl som man stryker eller pressar fast med värme. Det är det här. Det finns en massa olika modeller. Och man kan då göra till exempel texter på textil. Sen finns det klistervinyl. Ja, så må jeg klikke til her. Og det kommer, finns antingen kjøpt på rulle eller på ark. Det beror på hvor mye du behøver ha, hvilket som er lønner seg å kjøpe. Det her er også klistervinyl, og even det her, alt som er på den her, samme type av vinyl. Och sådana här. Man kan ju göra dekaler till bilen eller båten eller vad som helst. Och regeln är ju att man kan skära upp till 1 mm med SD, Portrait, Cameo 1 och 2. Sen från Cameo 3 och Curio kan skära 2 mm djupt. Och 2 mm är ju ungefär 4 mjölkkartonger eller en sida på mjölkkartongen, alltså ett skikt. Om du viker ut kartongen så är det 0,5 mm. Det är samma ungefär på en kartong med flingor. Också en halv millimeter. Så 4 skikt är då 2 millimeter. Då kan du tänka att det är faktiskt ganska mycket. Så bara inte materialet är antingen för tjockt eller är för hårt, som maskinen inte klarar av att skära i den, så kan du skära i stort sett alla material. Så kolla vad du har hemma. Och kolla vad som finns runt i affärer och sånt. Får du se om det kanske finns någonting roligt som man kan göra någonting av. Den kan ju göra mycket mer än bara papper och vinyl. Så testa med lite olika. Det är inte gränserna snabbt för hur mycket man kan köra ut i. Okej, ha det gott!